What up, Bacos? Vi har en snabb liten tutorial på Photoshop faktiskt. Kompis för questen. Så först tar vi Photoshop. Dra den bilden du vill ha. Vi tar snabbt min dator. Detta är en black and white. Tutorial som är. Så här uppe, fläckarna, tar du select, color range. Blir allt som konstigt. Se till så du ställer in på black matte. Black matte. Så har du sample colors. Du kan ta yellow och så vidare. Så markerar man ut själv. Men inte lägga precis som sample colors. Sen så klickar du på ställena som du vill ska bli markerat sen. Håller du in en shift och klickar på vissa ställen så kan du markera extra. Så bara markera ut lite som du vill ha. Sen har du gjort det. Så tar du så klickar du på invert. Så ser du där, det har blivit svart markerat som bevisar det att det är markerat. Klickar du på OK. Sen så allt detta rör på sig. Du blir mindfuckad och har dig. Så här nere. Så bara förstå lite. Här nere så är den där halvmånen eller någonting. Klicka på den. Sen black and white. Så blir det allting black and white. Ja. Så ser ni, detta är markerat. Sådär. Sen ser du på vissa andra ställen som är markerat med in. Troligtvis inte vill ha mig. Tar ni brush. Brush tool. Sen så högerklicka och förstör om ni vill. Svart tar ni. Sen bara barn ut här. För ställena som inte ska vara svarta. Så där nu. Och markera ut här lite. Så. Svårare är det faktiskt. Tar ni fel spår ett tag. Något så där. Ja, det var bara en snabb tutorial. Och så ser ni här, det är markerat sådär. Roligt som helst är det egentligen. Så har ni några frågor så kommentera. Så ska jag svara så fort som möjligt. Glöm inte tummen upp, subscriba, favorita videon. Så hörs vi nästa gång. Peace.